Välkommen. Tack. Kul. Hallå. Ser du vart det blir någonstans? Nej. Du borde ju se vart det blir bara. Det är inte så här. Ska ta frulle. Ja. Follow your dreams. Follow your dreams. Tycker jag så här. Så. Ha det då. Ha det då. I will see you next or somebody. Next tisdag. Yes, next tisdag. Börjar skolan. I'm so fucking afraid of my fault. I might drop it. You know what I mean. I don't wanna drop it. Fattar inte du det? Nej, men jag har typ inte gjort någonting idag. Jag har typ mest redigerat. Hörrni, tv-serien Skam. Let us talk about that. Vad tycker ni om den? Alltså, jag tycker den är jävligt bra. Men jag måste fråga en sak. Ni vet, jag måste visa det här. Så här. Ni vet, du, för er som har sett Skam, för er som inte har sett Skam, lucket. Och det är ju så här, att innan själva avsnittet börjar så visar de allting vad som har hänt. Och jag, när jag så här typ blir lite så här, typ om jag kollar på en tv-serie, jag kollar på Blindspot, och då undrar jag alltid vad alla så här låtar heter i liksom själva serien. Så då försöker jag alltid hitta det. Men den här, i den här Skam-serien så har inte jag hittat vad den heter. Vi tar den från säsong 1 då. Här. Vi säger, okej, okay, det är den här låten som de har i bakgrunden. Han där har kompis med William. Kim är William? Kim är William? Nej, men det är den låten jag menar. Vet ni vad den heter? För jag skulle jättegärna vilja veta vad den heter. Men om ni vet vad den heter så skriv jättegärna ner den där. Skulle bli jätteglad. Vet ni vad vi har gjort nu? Vi har faktiskt bokat bio imorgon. Klockan 2 imorgon i Skandinavia. Och vi ska se 101-åringen som smet från notan och försvann. That's good. Jag tror hon kommer bli bra. Vi har suttit och kollat på Blindspot ända sedan nu. Jag gråter bara. Innan vi springer av, kolla mina läppar. Här kommer en bild på den där grät. Fuck it. Ja, men jag tänkte besvara dagens fråga och det är från Klara Svensson. Och hon frågar, är du hemma på dagarna? I love you so much. Ja, det är eftersom att jag har jullov och mina föräldrar och min syra jobbar. Men imorgon är ju 13 dag jul. Så vi är lediga och sådana grejer. Men i alla fall, tack för att ni kollade på den här videon, så hörs vi imorgon igen.
Hejdå.